God förmiddag allesammans. Ni som vill lyssna på nästa seminarium, jag ber er att samla ihop er nu. Jag heter Jan Wifstrand och jag ska försöka styra upp det här efter bästa förmåga. Jag har två viktiga statements innan vi går igång med det innehållsliga och kallar upp våra celebra gäster. För det första, det är ett ändlöst tjatande om någonting som kallas för GDPR i olika sammanhang. Jag förutsätter att ni som är här är medvetna om att ni befinner er i offentligheten. Är ni inte det, bör ni lämna. Förstår ni vad jag menar? Bra. Här streamas och fotas och så. Tack. Det andra är att när man lyssnar på ett Almedalsseminarium, då är det alltid bra att ha kollat vad rubriken är för seminariet. Vad handlar det egentligen om och vad är frågeställningen? Och frågeställningen i det här fallet är mycket tydlig. Det är hur motverkar vi det hedersrelaterade våldet? Observera, hur motverkar vi det hedersrelaterade våldet? Det är det ska handla om. Jag understryker detta därför att inom detta tunga, jobbiga ämne finns det också en intensiv, stundtals hetsk diskussion om definitioner av olika begrepp. Det kommer inte detta seminarium att handla om. Utan det kommer att handla om vad regering och framförallt storstäderna som är huvudpersonerna här gör för att motverka. Innan vi går igång med diskussionen kommer vår kartläggare, vår forskare från Örebro att redogöra för en omfattande kartläggning som har gjorts för storstäderna. Och därför börjar vi med att välkomna Runa Bajanstove från Örebro universitet. Du får exakt 10 minuter på dig att berätta om detta. Varsågod. Storstädernas kartläggning visar att hedersrelaterat våld och förtryck är ett allvarligt problem för utsatta individer, men också för hela samhället som har många utmaningar att hantera. Det handlar dels om att arbetet med utsatta måste utvecklas så att individer får hjälp som passar till deras unika behov. Dels om att samhället genom socialpolitiken och på andra sätt gör medvetna insatser för att försvaga de strukturer som ger näring åt hedersnormer och det hedersrelaterade våldsutsattheten och som stärker en demokratisk normbildning. Kartläggningens resultat grundar sig på en enkät till elever i årskurs 9 som 6000 individer har svarat på och intervjuer med 199 professionella inom offentlig sektor och civilsamhälle och intervjuer med 36 personer med personliga erfarenheter av våldsutsattheten. Det ger oss ett rikt material för analys av hedersnormernas och våldsutsatthetens mönster. Bland de utsatta finner vi flickor och kvinnor, pojkar och män, funktionshindrade, binära och icke-binära transpersoner samt hbtq-personer i alla åldrar och av alla religioner. Det visar att problematiken är mer mångfacetterad och mer utbredd än vad tidigare forskning har visat. Den sammantagna bilden är att fysiskt och sexuellt våld är vanligt förekommande, men att psykiskt våld i form av frihetsbegränsningar, ryktesspridning, kontroll, hot och trakasserier är vanligast. Våldet har också ofta ekonomiska och materiella former. Så som att den utsatta berövas rätten att arbeta, ha ett bankkonto, använda mobiltelefon eller att själv få välja sina kläder. Fast problematiken är mer mångfacetterad och mer utbredd än vad vi tidigare sett, så är det typiska våldsoffret fortfarande en flicka och den typiska våldsförövaren en manlig släkting, en far, bror eller kusin. Men vi ska inte glömma att hederskontexten är ett socialt system. Och i det ingår alla i familjen. Systemet är hierarkiskt, auktoritärt och patriarkalt. Och var och en har en roll i över- och underordning.
som bestäms av ålder, kön och status. Det gör saken mycket komplicerad. Hedersvåldet kännetecknas av att det har legitimitet i en familj och släkt, i en utökad grupp. Och det är på så vis en enkel match att skilja det från annat våld i nära relation eller mäns våld mot kvinnor. Åtminstone i teorin. I praktiken är det inte lika lätt. Eftersom normerna i vissa religiösa kontexter och i andra typer av kontexter liknar hederskontexten. Men också därför att våldssituationer ofta är sammansatta av ett flertal olika problem. För att vi ska kunna veta hur vi bör arbeta med frågan på ett effektivt sätt behöver vi veta vilka mekanismer som skapar hedersnormer och hedersrelaterat våld och förtryck. Det mest övergripande mönstret är inneslutning och mobilitet. Som beskriver att hedersrelaterat våld och förtryck är uttryck för en rad svårigheter. Det beskriver problemet, men också problemets lösning. Inneslutning beskriver det faktum att våldsutövning sker i introverta grupper eller inneslutna grupper där samspelet med andra grupper är låg, det vill säga att mobiliteten är låg. Som exempel kan nämnas att normerna och våldet förtrycks närs av minoritetskap, särskilt i kombination med statslöshet. Många av de utsatta personer vi intervjuat har en sån bakgrund. Andra faktorer är segregation, krig, migration. Segregationen kan vara långvarig och historisk, men den kan också ha uppstått på grund av krig eller migration eller bosättningen i nya sammanhang där man inte ges tillräcklig möjlighet att delta i samhällslivet. Segregation är alltid ett resultat av hierarkiska relationer mellan grupper i samhället. Och den gynnar ojämlika relationer i alla led och bidrar till att stärka hedersnormer. Mobilitet, det kan vara social, ekonomisk eller politisk mobilitet, har däremot motsatt verkan. Den urholkar hedersnormerna och minskar våldsanvändandet. Det mönstret framträder också i de berättelser som vi har tagit del av. Mobilitet är i sin mest grundläggande form möjligheten till skolgång, studier, arbete, ekonomisk självständighet och att själv få välja var man ska bo. Den skapar kontakt mellan människor och gynnar jämställda relationer och minskar orättmätig maktutövning mellan individer och mellan grupper. Integrationstanken i Sverige har länge handlat om vikten av självförsörjning och eget arbete. Och självklart är det viktigt. Men självförsörjning i sig har ingen förändrande effekt på vardagslivets normer. Om man inte samtidigt ingår i betydelsefulla och förpliktande relationer med andra utanför sin primärgrupp. När vi gör det... och det blir viktigt för oss vad andra anser om det vi gör... Och vi ömsesidigt lär av varandra, kommer det vi gör och hur vi värderar det vi gör att påverkas. När vi har fler än våra allra närmaste att ta hänsyn till i vardagslivet, att ha legitimitet inför, förändras våra normer som tiden går. Samhället behöver ta inneslutningens problem och mobilitetens möjlighet på allvar så att människor får de redskap de behöver för att kunna leva upp till de jämställdhetsnormer som samhället ställer på dem. Detta är en av samhällets största socialpolitiska utmaningar just nu. Denna tanke är egentligen inte ny, utan den är en komponent i den insikt som har lett det svenska samhällets sociala utveckling framåt genom mer än 100 år. Och som har blivit känd världen över som den svenska välfärdsmodellen. Ett enastående koncept som har skapat stark kollektiv sammanhållning och en särpräglad individualitet. Den tanken måste kopplas samman med hedersproblematiken. Ytterligare en faktor som bidrar till inneslutning är utsattas bristande tillit till samhällets stödsfunktioner. Vilket är allvarligt eftersom ett starkt och välmående samhälle är beroende av att invånarna känner tillit till de institutioner som ska hjälpa dem. Tillit är en del av själva kittet i samhället.
Det finns naturligtvis de som känner tillit till hjälpfunktionerna och som har fått de hjälp de behövt. Men många, särskilt ungdomar, drar sig för att söka hjälp när de är utsatta för våld eller lever med frihetsbegränsningar. Några anser att de inte behöver någon hjälp fast de inte fritt får välja vem de ska gifta sig med. På så vis delar de föräldrarnas normer. Men för andra ungdomar så handlar det om att de inte vill skada sina familjer eller att de är rädda för följderna om någon i familjen eller släkten skulle få reda på att de sökt hjälp. Några uppger också dålig erfarenhet av samhällets hjälpinsatser. En sista sak jag ska nämna som skapar inneslutning också är flera olika stereotyper om hedersvåld. Det är stereotyper om vem som kan vara offer respektive förövare, vilket gör att vissa som är utsatta, pojkar och hbtq-personer till exempel, inte får någon hjälp därför att deras utsatthet inte räknas. Det är också stereotyper om religion, där hedersvåld ensidigt kopplas samman med islam, vilket är vanligt förekommande på det här fältet. Det finns muslimer, det vet vi, som praktiserar hedersnormer. Men alla som praktiserar hedersnormer är inte muslimer. Hederstänkandet förekommer däremot i alla religioner och grupper som lever under liknande strukturella förhållanden. De här stereotyperna har en inneslutande effekt. Just nu i synnerhet för ungdomar i muslimska familjer som uttrycker att de hellre lever med vardagsvåldet än med det symboliska våld som stereotyperna om dem själva och deras familjer är. Det är allvarligt. Med insikten om inneslutningens problem och mobilitetens möjligheter i ryggen har vi underlag för ett antidiskriminerande socialt och politiskt arbete mot hedersrelaterat våld och förtryck som är förenligt med vår egen grundlagsfästa föresats om alla medborgares rätt att leva ett fritt liv utan tvång. Tack så mycket. Tack Rune. Stanna kvar, stanna kvar. Jag har två frågor till dig. Och det första är om du kan säga någonting om hur lätt eller svårt det var att få folk att svara på den här enkäten. Det var varierat i de olika städerna. Man har jobbat på lite olika sätt. Jag kan säga att i Göteborg så fick vi gå ut två gånger för att få en tillräckligt hög svarsfrekvens. Men till slut så blev svarsfrekvensen mycket bra. Fullt acceptabel i alla städer. Kartläggningen har utav några enstaka kritiker bemötts med att när du och kartläggarna lyfter fram helhetsperspektivet och visar alla gruppers involvement så att säga i detta, så sker det på bekostnad av de som är mest utsatta, nämligen de unga flickorna. Hur bemöter du den kritiken? Jag bemöter den med att det här inte är ett nollsummespel. Den enes utsatthet förtar inte utsatthet från någon annan. Utan vi bör se och inse att utsattheten är mer utbredd och mer komplex än vad vi hittills har fokuserat på. Det är mitt enkla svar. Tack så mycket, Runa. Tack. Tack. Får jag be statssekreterare Maja Fjästad att komma upp, statssekreterare i Socialdepartementet. Välkommen hit, Maja. Tack så mycket. Ja, den första frågan är väldigt enkel, kanske bred. Och det är, vad är regeringens insatser på det här området? Helt aktuellt nu. Det finns någonting väldigt existentiellt i hedersvåldsfrågan som berör roten, tycker jag, av politikens uppgift. Det vill säga vad politikens och samhällets uppgift är ju att garantera medborgarnas frihet. Men vad gör vi när en enskild person tar sig friheten och begränsar någon annans frihet? Vilka verktygslåda har vi? Och den har ju varit både komplex och mångfacetterad och behöver nog fortsätta vara det. Det finns en rad insatser som har vidtagits. Det handlar ju om vår strategi för mäns våld mot kvinnor, där hedersbrott är en viktig del av det. Det handlar om vad som ligger mig nära, som jobbar mycket med socialtjänstfrågorna. Uppdrag kring att öka kunskapen inom socialtjänsten som vi lagt hos Socialstyrelsen, hos både elevhälsa, kommuner och även sjukvården. Det handlar också om väldigt konkreta åtgärder som Åsa Lindhagen presenterade den här veckan, om en stödtelefonlinje och om 50 miljoner som Åsa också presenterade under våren kring till kvinnojourer.
Det handlar om uppdrag till länsstyrelserna, inte minst länsstyrelsen i Östergötland. Det handlar om våra föräldraskapsstödsprogram. Det handlar om skärpt lagstiftning kring barnäktenskap. Också kring att inkludera hedersvåldsproblematiken i flera utbildningar. När man blir utbildad till läkare eller socionom och flera andra utbildningar behöver man kunskap om hedersvåld. Men det handlar också om stora nationella insatser. Hedersvåldsproblematiken är en central del av det vi kallar för 73-punktsprogrammet med flera olika åtgärder om hur vi kan använda LVU exempelvis för att ingripa hedersvåldsfrågorna. Men jag tänker att om man går tillbaka till det här, vad innebär det att inskränka en annan människas frihet? Ja, men det är ju brottsligt. Det är brottsligt att begränsa någon annans frihet. Det är ju tvång på olika sätt. Men hur angriper vi det på sätt som är effektiva? Därför det handlar inte bara om att kriminalisera. Det handlar också om att bryta en kultur. Jag tror att det är det som gör att det har varit svårt och det som gör att det har tagit tid. Vad är det som gör att socialtjänsten inte alltid frågar? Är det någon som inskränker din frihet? Är det någon som begränsar vad du vill göra? Det handlar om att ändra den kulturen och också faktiskt ändra kulturen i vi som jobbar mot personer som utsätts för hedersvåld. Det kommer vi naturligtvis att tala mycket med kommunalråden om. Men jag tycker ändå du ska säga någonting om detta med kriminaliseringen. För det finns ju förslag nu om kriminalisering av vissa saker. Mm. Men vi har fått in ett betänkande som bereds och som handlar om både kriminalisering men handlar också om hur vi ska kunna använda lagen om vård av unga mycket mer effektivt. Och allt det behöver göras. Det är ett kriminellt beteende, men det räcker inte bara att kriminalisera, utan staten behövs på andra sätt också. Det räcker inte att säga att staten lagstiftar, tycker jag, utan staten behöver också vara en stöd och en kunskapsutvecklare tillsammans med kommunerna. Man kan inte säga att kommunen får sköta socialtjänsten och regeringen får stifta lagar. Men bedömer du till exempel att förslaget kommer gå igenom att man skärper straffen för hedersrelaterat våld? Det finns ju ett sådant förslag. Ja, men det finns en utredning som ligger hos Justitiedepartementet. Ja. Den bereds för närvarande. Jag tycker att man kan konstatera att det finns väldigt starka ställningstaganden kring hedersvåld i 73-punktsprogrammet. Det kommer ju naturligtvis vara utgångspunkten när den bereds. Jag kan inte föregå en proposition som inte har lagts. Nej. Men det är naturligtvis en inriktning. Men ni i regeringen är medvetna om att det har förekommit i svenska domstolar att man fått mildare straff med hänvisning till hederskultur. Ja, men och det blir ju barockt. Det är ju en sån konstig... Men det har hänt. Ja. Och det är ju ett problem, eller hur? Det är därför vi behöver bryta också kulturen. Och jag tänker att det som är starkt är det som Runa beskriver är ju också... Alltså fördomar är alltid skadliga, men fördomar hos lagstiftare och domstolar är ännu mer skadliga. Jag tänker just på det här, vilka är offer för hedersvåld och vilka utövar hedersvåld? Alltså en patriarkal kultur utövas inte bara av män. Det tycker jag är en av de här starka sakerna jag tar med mig från din föredragning. Även kvinnor upprätthåller en patriarkal kultur. Även män utsätts för en patriarkal kultur. Men mest på männens villkor, eller hur? Ja, därför den är patriarkal, men ja. De biologiska utövarna av en patriarkal kultur behöver inte nödvändigtvis vara personer med XY-kromosomer. Jag tänker att den är en viktig kunskap. Maja, ni politiker älskar att gå ut med budskap om hur många miljoner eller miljarder man satsar på saker och ting. De beloppen säger aldrig oss i allmänheten någonting. Vi förstår inte de siffrorna, de är abstrakta. 50 miljoner kronor till arbetet mot hedersvåld, det betyder ingenting för mig. Utan det betyder vad det är för någonting. Du har nämnt lite grann, men kan du säga, vad är huvudpunkterna i den förstärkningen av resurserna i detta arbete? Jag tycker att det speglar vilket komplext problem det är. Att inte säga så här, det här lagen A, B, C, D ska vi ändra, då har vi löst problemet. Och det tycker jag också är viktigt som politiker. Och inte gå och säga att 50 miljoner löser problemen och därför ska vi ändra det. 50 miljoner är en ganska väldigt liten del av kommunernas budget. Det tycker jag också man behöver ha med. Jag tror kanske att liksom, vilken åtgärd av dem jag räknat upp, och det finns ännu fler åtgärder som man kan läsa på regeringens hemsida om, vilken är mest effektiv? Nej, jag tror inte man kan säga det. Jag tror att om vi satsar 50 miljoner men inte att lägger in vilka som är mest effektiv, men du kan säga vilka som är betydelsefulla. Men om man inte lägger in kunskap om hedersvåld i läkarutbildningen till exempel, då tror jag att det är ganska meningslöst, därför att de som möter unga utsatta för hedersvåld i olika positioner behöver kunna hedersvåld, behöver ställa frågan. Om vi ska bryta en kultur så handlar det om att alla vuxna kring ett barn som utsätts för hedersvåld behöver ställa frågan. Det räcker inte med 50 miljoner, det räcker inte med en telefonlinje. Det handlar om att bryta en kultur. Men jag ska säga en sak som är mest effektiv, så skulle jag säga, också utifrån Runas presentation, så är det ju att bryta segregationen. Alltså hedersvåld uppstår när man har för få kontakter med omgivande samhället, när kulturen inte berikas av andra kulturer. Det är ett långt projekt. Det är ett långt projekt, men det är också ett projekt som vi behöver jobba med. Tack Maja. Jag har en sista fråga till dig, sen stannar du kvar och lyssnar på diskussionen med våra kommunföreträdare.
och den är väldigt rak. Har den svenska regeringen och den svenska staten varit för mjuk i de här frågorna? Ja, det tycker jag den har varit. Tack för det svaret. Då ber jag att få kalla upp Jan Jönsson som är socialborgarråd i Stockholm. Och jag kallar på Helene Odenjung, kommunalråd i Göteborg, och Sedat Arif, kommunalråd i Malmö. Välkomna upp. Tack så mycket. Nu står jag och trängs med vår utmärkta teckentolkare här, men jag vill försöka att vi alla får plats. Jag hoppas att jag inte knuffar ner dig, för du fyller en viktig funktion här, verkligen. Första frågan till er tre är om ni kortfattat kan beskriva hur ni i staden, kommunen arbetar mot hedersvåldet. Hur den strukturen ser ut, Helene? Ja, kortfattat går faktiskt inte. Jo, men det går. Ja, jag ska verkligen försöka. Nej, det här handlar egentligen om att försöka stärka barns rättigheter. Att visa på att varje barn har egna rättigheter. Och att stärka vårt arbete för att de också ska ha med sig det. Det är den bästa vaccinationen till alla självutnämnda moralpoliser som finns. Sen gör man inte det enkelt. Det handlar dels om att socialtjänsten inte kan agera på samma sätt om man misstänker att någon är utsatt för hedersförtryck som man gör i ett annat fall. Så LVU som du talar om är ju liksom, det i vanliga fall när man gör en orosanmälan så gör man ju det första man gör, kontakta föräldrarna. Och här kan det vara föräldrarna som är det absolut farligaste som för det här barnet eller den här ungdomen. Ofta är det så ju, visst. Precis, så att då behöver man arbeta på ett helt annat sätt. Sen behöver man ju naturligtvis också i skolan arbeta för att det stärker då självkänslan hos barn och ungdomar. Man behöver också jobba med fortbildning för lärare och alla annan personal som befinner sig i skolan. Och det gäller samma för socialtjänsten. Men vi behöver faktiskt bli betydligt bättre på detta, för vi har inte jobbat tillräckligt bra heller. Väldigt ofta understryks det då behovet av kompetens. Ja. Men det är ju handlingskraft som behövs. Ja, både och skulle jag säga. Därför att du borde, det är ännu farligare om du agerar handlingskraftigt men på helt fel sätt. Det kan vara helt livsfarligt. Vad menar du med det? Farligt. Jo, ungefär det jag sa. Att om du tycker att nu gör jag en bra insats här genom att kontakta föräldrarna så kan det faktiskt leda till att den här flickan förs ut ur landet och blir bortgift eller pojken likadant. Man kan rasera någonting som kanske de håller på att ta sig ur. Så därför så krävs det att alla vi som jobbar med ungdomar i olika sammanhang faktiskt reagerar, agerar och stärker. Det har, här har vi egentligen jobbat med jämställdhet och våra värderingar i över 100 år. Och det är en resa som aldrig blir klar. Jan Jönsson, vad är Stockholms perspektivet på detta? Ja, vi har bland annat ett länsgemensamt kompetenscentrum som heter Origo som vi då samarbetar med. Det ligger under Stockholms stads socialförvaltning, men det är alla kommuner i länet som är med och finansierar tillsammans med regionen och länsstyrelsen. Och de har dels ger möjlighet för ungdomar och även unga vuxna att komma på besök och få kuratorstöd. Man får träffa en polis, man kan träffa barnmorska. Så att vi har liksom alla olika delar som en utsatt person kan behöva på en och samma plats. Vi har också börjat med föräldrautbildningar till våra nyanlända. Det är egentligen för alla som vill, men det är just det här är specifikt riktat till nyanlända som heter Föräldraskap i Sverige. Och där finns det många olika delar, bland annat om hur man är en god förälder i skolan. Men vi tar också upp frågor om vad gäller kring att ens barn får ha relationer, vilka de vill med flickor och pojkar. Men når ni rätt personer med dem? Det här erbjuds till alla de som bor på våra olika boenden, det vill säga under de första åren så får man där. Sen är det förstås frivilligt, men de flesta har... Det är liksom ingen ansökningsstrid om platsen. Nej, precis. Det skulle jag nog i och för sig säga. Jag tror vi har haft fulla grupper hela tiden. Vi håller nämligen på att utbilda fler utbildare för att kunna klara av fler grupper. Och det tredje jag tänkte lyfta fram är att vi i våra skolor har börjat jobba med ett våldsförebyggande program som heter Mentors in Violence Prevention, inspirerat ifrån Botkyrka där jag själv har jobbat med det som rektor. Och där tas i vissa pass just hedersrelaterad problematik upp i diskussion då med eleverna.
när vi var ute och besökte en skola i södra Stockholm så tog eleverna själva upp det som den viktigaste frågan för dem i det här programmet. Så det var ju lite roligt att de nämnde det själva. Ja, jag drar slutsatsen att din yrkesbakgrund är högt relevant i det här sammanhanget. Du har jobbat länge inom skolan och varit rektor bland annat. Vad har du för erfarenheter från den tiden av de här frågorna? Ja, jag har ju huvudsakligen jobbat i det som ibland kallas för utsatta områden eller utanförskapsområden. Det är därför jag frågar. Så det här är ju en fråga som jag har varit i väldigt nära kontakt med. Och som den här kartläggningen visar, så de här som är utsatta, som är unga, vill framförallt få sitt stöd och våga berätta till skolpersonal. Och det var något som vi blev väldigt tydligt uppmärksammade på, att man vill egentligen inte helst prata så mycket med socialtjänst, utan man vill prata med elevhälsan, man vill prata med lärare. Ja, och inte så mycket med organisationer och liknande heller. Nej, inte det heller faktiskt. Och därför så har vi insett att vi måste lägga mycket av vår kompetensutveckling på just skolpersonal och inte minst elevhälsans personal. Ja, ja, jag förstår. Sedat Arif, jag får bilden av Runas och forskarnas kartläggning att situationen kanske är allra värst i Malmö. Mm. Är den det? Alltså, vissa delar av den kartläggningen som har gjorts tyder ju på det. Men samtidigt så har vi också väldigt många insatser där vi väldigt aktivt jobbar med frågan. Och hur vi jobbar i Malmö då kring de här frågorna. Jag skulle dela upp det i två delar. Ett är insatser som direkt har koppling till hedersrelaterade frågor, och sen två frågor kring segregation som är otroligt viktiga. Arbetsmarknad, hur får vi in kvinnor till exempel med annan bakgrund som har kommit till Sverige in på arbetsmarknaden, som inte kanske direkt har koppling till hedersfrågan, men som leder till att man kommer ut ur den här isoleringen som man är i, och för den delen också i skolan. Det vill säga, hur segregerade är våra skolor? Hur stor är chansen för att vi skapar normer som leder till att en ung tjej blir utsatt för att hon tar av sig slöjan och börjar bli kallad hora för att man går ifrån de normerna? Men på tal om de insatserna som vi gör idag i Malmö, och vi måste ha ett väldigt stort fokus på det här i Malmö, för att det är som du säger, att siffrorna visar ju att vissa delar är långt värre än Göteborg och Stockholm också. Och därför jobbar vi med resursteam Heder som är ute och kompetensutvecklar vår personal naturligtvis. Vi har ett boende som riktas till unga tjejer för att man ska kunna få den friheten. Och sen har vi också mycket arbetsmarknadsinsatser som riktar sig direkt mot kvinnor med utländsk bakgrund då, för att de ska få möjlighet att komma i arbete. Och när man kommer ut i arbete och ur den här isoleringen som Runa pratar om, så är det lättare att man får ett annat perspektiv. Och för att de här kvinnorna är oftast både de som upprätthåller de patriarkala strukturerna i hemmet, men också de som är utsatta av de patriarkala strukturerna i hemmet av männen. Så därför ser vi liksom en vinst av att jobba väldigt mycket kring segregationen i vår stad. Och där är arbetsmarknadsinsatserna otroligt viktiga. Men enkäten, jag har gått igenom alla dessa tabeller som finns i underlaget. Det är rätt sällan man läser en undersökning, tittar på tabeller och får en chock. Men det fick jag ett par gånger. Rejäl chock. Ja. Till exempel så läser jag att i en av de här grupperna som har studerats så säger en stor andel, 30% tror jag, att de inte ställer upp på principen om mäns och kvinnors lika rättigheter. Det är ju skrämmande. Det är att man inte blott tänker så, utan man säger det också, helt enkelt. Då måste man väl sätta ner foten lite grann och inte bara tänka att vi ska se till att folk får jobb så blir det bättre. Nej, men det handlar inte om att bara folk ska få jobb. Alltså, det är inte svart eller vitt. Sen ställs det ju krav utifrån när vi kommer man in i försörjningsstödet, till exempel i Malmö nu, så ställs det krav om att du inom 14 dagar ska vara i aktivitet. Och det ställs krav på dem som också utsätter de kvinnorna för det här förtrycket, så att säga. Är det så att det har gått så pass långt och vi i den här kommunikationen med hela familjen märker att det finns någonting bakomliggande som vi behöver gräva djupa i, då går vi in och behöver
vi polisanmäla, behöver vi omhänderta på något sätt, då gör vi de insatserna också. Men vi får inte bara hamna i att det ska bara till tuffa insatser. För att det var som någon sa, det handlar inte om att bara ändra lagstiftning så att det bara kriminaliseras. Det handlar om att få de här människorna att förstå att det här är värderingar vi accepterar. Säger du då mellan raderna att de åtgärder som nu ligger hos Morgan Johansson på förslag, att de har ingen större... Nej. Alltså, tolkar jag inte mig fel. Alltså, lagstiftning är ett komplement, men man måste se det stora perspektivet i att lagstiftningen är viktig naturligtvis i att kriminalisera den här typen av våld i nära relationer och hedersvåld. Men däremot så är det ytterst viktigt att få de här männen som utsätter oftast kvinnorna för det här hedersvåldet att förstå att det här är fel, det här går inte i enlighet med de värderingarna vi har i vårt samhälle. Helen, kan jag få kommentar på precis samma sak här som jag frågade tidigare? Och vad var det? Ja, det var att det är skrämmande att se hur många som öppet talar om att jag ska gå upp på det här. Jag hamnade kanske inte i samma chock som du när du läste. Nej, du är lite mer van, det får jag säga. Ja, och det är ju sorgligt i sig faktiskt, därför att det fanns en annan undersökning som gjordes i skolor i förorten i Göteborg som bekräftades av den kartläggning vi sen gjorde tillsammans med Stockholm och Malmö. Det var lite grann därför vi gjorde den, för vi tänkte att nu har man valt ut några skolor. Den undersökningen gjordes av varken Kuvad eller Hora. Och då tänkte vi, är det så att de här skolorna på grund av att de är utvalda, att det ser ut som det gör där? Men kartläggningen visar att det var inte så. Däremot så vill jag kommentera det här med att det var svårt att få skolor att svara. Vi hade en fristående skola med Römosseskolan som helt vägrade svara på enkäten, vilket är fullständigt oacceptabelt. Vi vet hur den skolan hanterar sina elever och jag tycker inte att den ska få fortsätta finnas överhuvudtaget. Och det här handlar inte mycket större. Alltså, jag vill gärna angripa detta ur ett jämställdhetsperspektiv. För en del blir det väldigt svårt när man ska försöka parera och säga att det är hedersförtryck och man ska göra massa undantag. Men nej, vi står för jämställdhet i vårt land mellan kvinnor och män, flickor och pojkar. Och vi har en väldigt stor frihet för människor att få leva sina egna liv. Det är det vi försvarar. Det är det som är vår samhällsmodell. Kan du också kort säga någonting om vad Maja redogjorde för tidigare? Till exempel de här lagförslagen. Ja, jag tycker att det är nödvändigt att vi får de lagförslagen, att man skärper lagstiftningen så att det absolut inte finns några... Det har stått i äktenskapsbalken i decennier att det inte är tillåtet med äktenskap under 18 år. Men det behövs alltså en kriminalisering, en straffbeläggning också. Tyvärr, ja. Okej. Jan Jönsson, vad säger du om den här frågan också? Jag ska bara tillföra också. Jag tycker att hedersbrott och hedersförtryck är ett särskilt brott och det ska också straffas mycket hårdare. Vilket också finns förslag om. Så får vi se hur det går igenom. Jan, samma perspektiv. Ja, som jag lite inledde med att säga så tror jag att det är viktigt att börja redan när människor kommer till vårt land. Och vi har till exempel boskolor ute på alla våra boenden för nyanlända som placeras av Migrationsverket i Stockholm. Och där tar man upp alla möjliga grejer, hur man hanterar återvinning av kartonger och sådär. Men också kring våra värderingar vad gäller demokrati, mänskliga rättigheter, jämställdhet och också frågan om att ens barn får faktiskt träffa vem de vill. Och även att man som själv som individ har rätt att skilja sig till exempel. Det är många som kommer hit som inte vet det och som blir väldigt glada över den upplysningen. På samma sätt så behöver man jobba med de här värderingarna i skolorna och inte vara rädd för att ta den diskussionen. För vi har också områden och skolor där det här är väldigt kontroversiellt. Min egen erfarenhet är dock att om man väljer att lyfta frågan till diskussion så är ofta våra ungdomar faktiskt mycket mer mottagliga för att diskutera det här öppet än vad det kanske kan vara att diskutera med deras föräldrar. Runa underströk i sin introduktion att det handlar inte bara om muslimer. Nej, det handlar om 70% muslimer enligt kartläggningen ungefär. Och sen är det andra religiösa bakgrunder i de strukturer du nämnde. Har vi varit för mjuka i inställningen att religionsfrihet kan användas till vad som helst? Till exempel att begränsa andra frihet? Ja. Helene?
Ja, jag tycker verkligen det. Och där krockar ju lite grann vår värdering med att vi, som jag sa tidigare, att varje människa ska få lov att leva sitt fulla, till sin fulla potential. Jag tycker det är så otroligt viktigt att alla också har rätt att få avstå från religion. Likväl som att man har rätt att få tillhöra en religion. Och det måste ju alla barn och unga och vuxna för den delen också få till sig att det är så i vårt samhälle. Men jag är inte på något sätt så att jag inte tycker att man ska få lov att tro. Det finns ju liksom den typen av personer också, men det är absolut inte så. Men jag tror också att det är viktigt att inte bara se det här som att det handlar om en religionstillhörighet, utan det handlar om ett sätt att försöka begränsa, att utöva makt över andra. Att det är det handlar om. Och att man på alla möjliga olika sätt försöker utöva den makten. Och då behöver vi också hjälpa vår personal i både skolor och socialtjänst att se de här mönstren. Om flickor aldrig är med på vissa aktiviteter, om de alltid kommer för sent till skolan, om de aldrig kan gå på toaletten. Alltså alla de här väldigt konkreta, rätt basala sakerna. De varningssignalerna måste vi se, ta på allvar och också hjälpa. Tack, Helene Sedat vill in i detta. Nej, alltså jag ville bara säga att enligt min åsikt så får du tro på vad fan du vill, så länge du följer svenska, de värderingar som vi har i vårt samhälle. När din tro du säger värderingar, men jag talar om lagstiftning fri och rättigheter. Jo, men fri och rättigheter, men det jag menar på att när din tro börjar begränsa andra människors liv, då har vi ett problem, försöker jag säga. Ja. Och det problemet som vi har idag är att väldigt många människor känner att det är okej att jag kan ha de här värderingarna. Och det är de värderingar måste vi jobba med, både med lagstiftning men också kring samtal. Men sen vill jag också gå in tillbaka till att vi inte ska fastna i att 70% muslimer, säger du. Men också, nej, jag citerar du citerar, men alltså kartläggningen så att säga. Och det är det jag menar på, att vi får inte fastna bara. Det är otroligt viktigt att det framkommer, men också den komplexitet som Runa också lyfter upp i att det är hbtq-grupper, människor med funktionsnedsättningar som också utsätts. Och jag som kommunpolitiker som representerar alla medborgare i kommuner måste jobba med hur attackerar vi de här utmaningarna i vårt samhälle. Oavsett om de är muslimer eller det är en god man som har någon med funktionsnedsättning och utsätter sin brukare för hedersrelation. Så det är viktigt att inte bara fastna i vem är det som är mest förtryckande, så att säga. Jan, i det här underlaget vi talar om då, så kallas det på forskarnas fikonspråk för intersektionellt. Det vet vi vanliga dödliga inte riktigt vad det är. Men det handlar alltså om just att lyfta perspektivet till den nivån som Runa talade om. Att se helheten för alla möjliga olika grupper som du nu understryker. Hur ser du på det, Jan? Är det mycket viktigt att attackera varenda del, varenda sektion av detta? Eller bör man pinpointa mera sina åtgärder? Jag tyckte faktiskt det var väldigt intressant att den här kartläggningen tittar på alla möjliga olika delar av den här problematiken. Och sen är det väl så att jag tror att när man väl ska gå till handling så kommer man alltid behöva göra en prioritering. Men olika förklaringsmodeller kan vi ju få fram genom den här typen av kartläggningar. Jag förstår. Maja, vad hör du när du lyssnar på kommunföreträdarna? Jag tycker både det är otroligt lärorikt att höra hur ni relaterar till undersökningen. Också för att jag tänker att den här kunskapen på många sätt finns i era praktiker. Tycker också att, jag tänker Helene var inne på det här, att vi har jobbat i 100 år med att bryta det patriarkala förtrycket i Sverige på många sätt. Vi har kommit en lång väg. Vi har inte kommit lika långt i hedersförtrycket. Det innebär inte att vi kan vänta 100 år, utan det innebär att vi måste accelerera åtgärderna. Det tycker jag är en väldigt viktig utgångspunkt. Helene, din partimotståndare i Göteborg, Ann-Sofie Hermansson, har engagerat sig mycket i den här frågan. Hon blev i vissa läger ombedd att tona ner sig i debatten. Känner du till det? Ja, det påstås det. Jag är ju inte medlem i Socialdemokraterna. Nej, så att jag känner, vet jag. Så att jag vet inte hur de diskuterar där. Nej, men jag kände väl faktiskt att det var skönt att få lite stöd i den kampen. För jag tyckte att det hade varit lite ensamt. Sen tycker jag också att det är viktigt att man... Alltså,
det här, man måste verkligen angripa detta på en väldigt jordnära och konkret nivå, tycker jag. Jag befinner mig sällan i den teoretiska diskussionen och tycker det är viktigt att vi faktiskt underlättar för dem som möter detta i praktiken. Och då brukar jag, nu är June Blom vår nya partisekreterare, hon har ju jobbat som nationell samordnare i de här frågorna. Hon är ju expert på området. Och hon brukar ta det här exemplet om hur vi i all vår omtänksamhet har försökt att skapa särskilda tider på badhus och annat för att man ska underlätta. Men i själva verket så har vi förstärkt det förtryck som de här kvinnorna har levt under. Och då är det en väldigt, väldigt svår balansgång att gå mellan att man frivilligt till exempel bär slöja eller att man någon annan ska försöka tvinga någon att inte använda slöja eller att använda slöja. Och den där diskussionen handlar för mig i grund och botten om frihet och att människors frihet måste försvaras. Efter mina samtal och input från till exempel Margot Olsson i Malmö stad, var är Margot någonstans? Där, så har jag lärt mig mycket om det här och jag har bland annat lärt mig att det finns en hel del kompetens där ute redan. Oh, ja. Men att det svåra, stora steget är att handla efter den kompetensen. Precis. Till exempel har ni en intressant handbok i Malmö stad som faktiskt innehåller ganska mycket. Mm. Om hur man ska arbeta. Har ni de verktyg som egentligen behövs i det här arbetet? Alltså, personligen skulle jag vilja säga så, vi har ju en hel del verktyg, men sen handlar det om att ju mer vi i kommunerna börjar jobba med den här frågan, desto mer märker vi att det finns saker under ytan. Ja. Och det innebär att vi måste djupdyka och börja jobba ännu mer med frågan, vilket skapar ett behov av resurser. Och det är inte alltid vi kommuner har resurserna. Det är alltid tufft för oss att prioritera de resurserna som vi har. Och det är det som jag är lite orolig för, att vi vill göra väldigt mycket. Och nu när vi sätter igång resursteamheder och permanentat den verksamheten, vi kompetensutvecklar vår personal inom socialtjänsten, och när vi kommer fram till att oj, vi har stora problem i Malmö, då behöver vi också möta upp med resurser så att vi kan ge rätt stöd till de som utsätts, men också för till de som utsätter eller kriminaliserar dem i slutändan om det har gått så pass långt. Och det känner jag att det är en utmaning i kommunerna. Jan, har ni verktygen? Jag tror i och för sig att vår socialtjänstlagstiftning ibland behöver skärpas upp, men ibland tror jag inte vi utnyttjar verktygen vi har på det sätt som vi borde. Till exempel så är det ganska vanligt att skolor som misstänker att ett barn eller en ungdom ska giftas bort gör sin anmälan lagom till skolavslutningen, och då hinner de här barnen redan föras ut och så blir de ihopgifta och så är det liksom kört. Eller att man gör så att när man lämnar in sin orosanmälan till socialtjänsten så hamnar den hos en handläggare som kanske inte kan problematiken så väl, och det första man gör är att kontakta föräldrarna, vilket gör att den här unga personen kommer sen inte våga berätta någonting mer, och då blir ju liksom det samhället borde göra kontraproduktivt, så att säga. Har ni verktygen, eller? Ja, men jag håller med Jan i det han säger. Sen har vi har en samordnare i Göteborg nu. Vi håller på att utveckla ett stödcenter likt det Origo som finns i Stockholm, därför att vi känner att vi behöver liksom höja kompetensen. Och framförallt så behöver vi medvetandegöra ungdomarna att det finns hjälp att få. Ja. Och där tror jag att ju mer vi pratar om det i termer om att ni har rättigheter och vi står på er sida, desto viktigare är det att de också orkar ta steget och då kan möta både personal i skolan och runt omkring. Vi måste jobba mycket mer med föreningar, tror jag. Ja. Därför att där finns det också, det är nästan ett eget seminarium, strukturer som gör att vissa får bidrag och utesluter andra. Och en del av dem borde faktiskt inte ha bidrag ens en gång. Men det finns enormt mycket att göra. Vi ska strax runda av seminariet. Jag ska be Runa att göra det beredd bara på en väldigt kort efterkommentar på vad du har hört nu. Men innan dess så ska jag ta en avslutande fråga. En sak saknar jag väldigt mycket i både kartläggningar och debatter. Och det är ett annan sorts hot och våld. Nämligen det som de som ska uträtta arbetet utsätts för. Ja. Mm, ja. Alltså socialsekreterarna har en oerhört pressad situation med hot och våld
som en del av vardagen. Vad gör ni åt det? Vi har gjort en egen kartläggning om det faktiskt. Och det handlar om våldsbejakande extremism. Där har vi också en samordnare som i sin enkät mötte just det här. Och det var inte bara socialsekreterarna, utan det var också fritidsledare. Det var rektorer. Det var ett samlingsnamn, förlåt. Ja. Ja, men egentligen. Ja. Att man blir utsatt för hot. Och hot om våld och rejält faktiskt dödshot i några fall. Och vi är stenhårda med att det ska anmälas och vi måste utreda det. Och sen måste vi också se till att de får stöd i att orka. Därför att det är enormt tufft att utsätta sig själv för den fara som det är. Någon kommentar från på det också? Nej, jag tycker att det är en del av arbetsmiljön där vi hela tiden måste göra analyser hur situationen ser ut. Och när vi då märker att det händer saker och det händer ofta inom socialtjänsten, så måste vi gå in med insatser. Och sen vad de insatserna är, det kan vara allting. Men arbetsmiljöfrågor som vi hela tiden jobbar med. Allt detta, det är ett väldigt rikt samtal. Jag tänker bara understryka igen att det finns ingen motsättning mellan att arbeta akut med att hjälpa utsatta och att arbeta strukturellt så att det arbete man gör blir inkluderande på olika sätt. Det är det bästa vi kan göra. Något annat som är intressant som du hörde från framförallt kommunalråden? Alltså det finns många saker. En fråga om socialsekreterarens utsatthet är ju viktigt att utreda vidare. Jag har nämligen inte i mina intervjuer med varken professionella i den här kartläggningen eller i mina tidigare arbeten där jag pratat med socialarbetare hört talas om det. Sen vet vi att det finns i Göteborg i vissa områden och så vidare hot och våld mot socialsekreterare som framförallt är involverade i arbete i stora kriminella nätverk. Så vi ska inte blanda ihop den här hedersfrågan i sig med de kriminella nätverken. Men ibland går de ju in i varandra. Exakt. Så det är många frågor som går in i varandra här och som vi behöver arbeta vidare med att förstå. Maja, har du som regeringsrepresentant hört något intressant nytt i den här diskussionen? Jag har hört mycket intressant nytt tycker jag. Både kartläggningen och från kommunalråden. Jag tänker ja, men på den här sista frågan kring socialsekreterarnas och andra tjänstutövares. Så tänker jag att man får också backa tillbaka till det där. När personer som utövar sin tjänst blir hotade i sin tjänstutövning, då är det ett hot mot hur vi organiserar hela samhället och hela samhällsuppbygget och hela vårt förtroende för samhället. Både, det är ett problem med så många olika lager. Både naturligtvis det personliga, att hämta sig efter ett hot, arbetsmiljöproblemen, att våga återvända till sitt yrke. Men det finns också en risk att vi upprättar parallella lagsystem om vi inte agerar extremt hårt på den typen av hot. Om vi på något sätt accepterar hot mot personer som utövar sitt yrke så kan det uppfattas som att det finns två olika lagsystem. Det är otroligt allvarligt. Tack för att du ställde upp, Helene Odenjung, Jan Jönsson, Sedat Arif och Maja Fjestad och Runa Bajan-Stobbe. Tack ska ni ha. Tack. Och tack till våra teckentolkare. Tack.